till mitt första poddavsnitt. Idag så har jag med mig en väldigt speciell gäst. En person som kräver skillnad. En person som har inspirerat otroligt många människor världen runt om, inklusive mig själv. Jag pratar om den 16-åriga klimataktivisten och min fina vän Greta Thunberg. Och jag ska iväg nu och möta upp henne, så häng med! Ja, går vi. Yes! Hej på er allesammans och välkomna till min första poddavsnitt. Så efterlängtat. Och välkommen hit, Greta. Tack så mycket. Tack för att du bjöd in mig. Det är jättekul att ha dig här. Vi är ju klasskamrater. Ja. Så hur länge har vi pratat om det här? Du började prata om att du skulle göra någonting i oktober, tror jag. Och sen så bestämde du efter jullovet att jag ska göra en podd. Och det var ju, jag har ju sagt det till dig, jag kommer att säga det igen. Det är en jättestor anledning till varför jag valde att köra igång överhuvudtaget. Så tusen tack. Ja. Men Greta, du har ju i princip exploderat på sociala medier. Syns och hörs lite överallt, både i Sverige men i andra länder. Du har drygt 2 miljoner följare på Instagram. Och allt det här började ju förra året. Den 20 augusti så beslöt du dig för att sätta dig utanför Sveriges riksdag med ett plakat där det stod skolstrejk för klimatet. Kan du bara berätta lite, vad snurrade runt i ditt huvud just då? Just när jag satte mig 20 augusti. Jag tänkte väl bara att jag måste göra någonting. Jag vill göra någonting. Och jag var liksom desperat. Någonting måste göras, så då kan väl jag göra någonting. Och så, jag kommer ihåg när jag satte mig där, så jag var helt ensam. Och det var alla som gick förbi ignorerade mig. Och det var både väldigt, jag fick både en väldigt hopplös känsla av ensamhet, att det var ingen som brydde sig. Men även en väldigt hoppfull känsla. Att jag tänkte att jag gör någonting, att det går att göra någonting. Precis. Och du skolstrejkar för klimatet. Och för dig personligen, varför är klimatfrågan så viktig? Jag har spenderat, jag vet inte, förmodligen tusentals timmar läst på alla tråkiga fakta och försökt förstå. Och jag känner som en skyldighet, för de flesta är inte medvetna om vad klimatkrisen faktiskt innebär, de fulla konsekvenserna. Så därför känner jag det som en slags skyldighet att jag vet faktiskt om det här i stort sett. Och därför vill jag göra någonting för att väcka uppmärksamhet och väcka medvetande. Men också att jag tänker att det här är ju faktiskt även min framtid som riskeras, som står på spel. Din framtid också, och våra barn och barnbarn och framtida generationer, alltså människor, men även alla arter på jorden. Och det, om man ser det här från ett historiskt eller ett geologiskt perspektiv, så är det här där vi befinner oss är ju en historisk brytpunkt. Oavsett vad som händer så är det här en väldigt viktig tid. Absolut. Och du har valt att fokusera på klimatfrågan som ändå är en väldigt komplicerad politisk fråga. Jag kan ju prata utifrån mig själv. Man kan ju säga att man är väldigt medveten om att vi lever inte bra och att det är en kris. Men varför tror du många blir så provocerade av den här frågan och alltid ska ifrågasätta den och bara trycka ifrån? Jag tror att det är för att klimatfrågan, klimatkrisen, ifrågasätter deras värderingar. Och många känner skuld. Att till exempel flygskam är något som blivit väldigt vanligt. Och att man känner att det är till exempel äldre människor som har arbetat hela sitt liv för att höja sin levnadsstandard. Liksom. Och sen så får de höra att det är inte det här som är viktigt, allt ni har kämpat för har varit förgäves. Det måste ju vara väldigt jobbigt. Men också att folk inte är
som jag alltid säger, folk inte är medvetna. Och därför, liksom, varför ska folk ändra på sina vanor om det inte vore en akut existentiell kris? Och till exempel i media och i det politiska landskapet så framställs inte klimatkrisen som en kris. Nej. Det framställs som vilken annan fråga som helst, som till exempel migrationsfrågan, skattehöjningar, skattesänkningar. Det är liksom ibland mindre än så till och med. Ja. Vad skulle du säga till en person som inte är påläst men vill lära sig mer om klimatfrågan och hur man hanterar det? Då skulle jag bara säga att försök förstå vad det är som händer. Läs böcker, läs vetenskapliga rapporter, se dokumentärer. Och det förstår jag, det är väldigt svårt att hitta informationen. Det som tar tid att bli medveten om klimatkrisen, det är ju att hitta alla de här forskningsrapporterna och alla de här siffrorna som försvinner i mängden. Och när man söker på till exempel ekologiskt fotavtryck i Sverige eller utsläpp av koldioxid per capita i Sverige så kommer det upp väldigt många olika siffror. Och det kan vara väldigt förvirrande. För en del säger att det är 11 ton per person och år. En del säger att det är 4,6 ton per person och år. Så det är väldigt svårt. Det är inte lätt att vilja göra sig medveten om klimatkrisen. Och sen så vad jag ser det som så är det lite, nu har det ju blivit ett väldigt stort samtalsämne, men hur ska man väcka det här intresset? Du har ju, något som jag står för väldigt mycket i min podd, det är ju ungdomar. Att ungdomar ska engagera sig, det är vi som är framtiden. Och nu om man tittar på dina strejker och de som har medverkat så är det ju främst unga ungdomar. Varför är det så viktigt för ungdomar att engagera sig? Dels för att det är vi ungdomar som är framtiden. Det är vi som kommer styra världen om några år. Men även för att vi har sån enorm påverkan på våra föräldrar, våra mor- och farföräldrar, men även liksom media, politik. För många vet ju att det är ungdomar som det är vi som kommer att styra i framtiden. Så man vill liksom, man borde i alla fall vilja börja samla röster för barn redan nu. Men för jag har träffat väldigt många vuxna, ofta väldigt, väldigt högt uppsatta, som säger att jag visste inte om det här, jag brydde mig inte för bara ett tag sedan, men nu har min dotter börjat, eller min son eller mina barnbarn har börjat skolstrejka för klimatet. Och det var som en väckarklocka för mig. Vi har väldigt stor påverkan som vi borde använda. Precis. Och jag tänker, du har ju fått en hel del uppmärksamhet och det har varit väldigt bra. Du har ju nått ut till väldigt många människor. Men det kommer ju så mycket mer annat i sociala medier. Det är både bra och dåligt. Du har fått väldigt mycket kritik. Människor som har gått emot dig och det du står för. Bland annat väldigt högt uppsatta människor, politiker. Hur känns det att ta emot den kritiken? Bryr du dig inte eller tar du åt dig? Hur är det? Den mesta kritiken är ju väldigt rolig, så att säga. Det är liksom minst en ny konspirationsteori om mig eller om den här rörelsen om dagen. Och det är väldigt roligt att se, att läsa. Liksom, plötsligt så är jag någon spion. Och sen så någon rysk spion? Ja, och liksom men det är också väldigt sorgligt såklart. Att folk ägnar sin tid åt att hata, hota och att sprida rykten. Och att folk har vi tror så lite om varandra att de kan aldrig göra någonting bara för att det är en bra sak. Men det måste alltid finnas en dold agenda. Och det är det jag tycker är så hemskt, för att varje gång man gör någonting bra eller man strävar efter någonting bra så nej, men varför då? Det är någonting som är bakom. Eller den här människan har en dålig agenda. Varför kan man inte bara vara genuin och vilja människors
bästa och så. Jag tycker bara det visar vilken värld vi lever i och tycker det är väldigt tråkigt. För idag så kan man inte, i princip så kan man inte stå för någonting bra idag utan att bli ifrågasatt och få dödshot och bli hatad sönder och samman. Och det är väldigt sorgligt vad vi har kommit. Liksom. Det är så hårt. Ja, och nu när du var inne på det här med mobbning och lite så, just nätmobbning. Det är ju en väldigt stor anledning till varför så många ungdomar mår dåligt. Och just att vi är ju på sociala medier hela tiden. Jag gjorde en undersökning i skolan med årskurs 7, 8 och 9. Och då så var en fråga som jag ställde alla: hur ofta använder du sociala medier? Och då svarade ju i princip 99,9%. Ja, hela tiden. Minst 4 timmar om dagen var jag inne på. Snapchat, Instagram. Det är ju verkligen där alla dras till. Och det är bara helt sinnessjukt att man kan... Människor kommer alltid kritisera varandra, men dödshot och hat och mobbning. Varför tror du folk gör det här egentligen? För att de blir provocerade, helt enkelt. Att det jag säger stämmer inte ihop med deras världsbild. Det forskningen säger stämmer inte ihop med deras världsbild. Och därför så försöker de slå ner på de som de inte anser är liksom bra. Och det har ju blivit en enorm polarisering i samhället på senaste tiden. Och det blir som att antingen så är du emot mig, mot Greta, eller så är du för Greta. Antingen eller. Ja, och de som är emot, det blir ju så väldigt, väldigt hårt ton. Ja. Och ja, men helt enkelt att man blir provocerad. Ja. Och det är också en väldigt, man kan också se det som att det är ett positivt tecken. Att de känner sig att det här gör en skillnad, att de känner sig träffade. Ja. Att de vill slå ifrån det här. Och det är just det jag har alltid sagt, att jag personligen tycker att i dagsläget så domineras det av att världen är alltför korrupt. Jag tycker att politiken, att det finns en alldeles för stor korruption. Och att när det då kommer in genuina människor med ett gott hjärta som vill förändra någonting. Nej, det funkar inte. Och då tänker man ju så här, men hur ska världen bli bättre? Och då hamnar man i en så här bubbla. Men alltså, jag kommer tappa hoppet. Har du känt det någon gång? Absolut. Väldigt mycket. Särskilt innan jag började skolstrejka, för jag tänkte att ingenting händer, ingen gör någonting och allt går bara käpprätt åt helvete. Men sen efter att jag började göra det, efter att jag började verkligen engagera mig och göra saker, då jag känner inte så mycket längre. Dels för att jag inte har tid att göra det, för jag har så mycket. Men också för att det finns faktiskt saker man kan göra som är meningsfulla. Och man kan faktiskt göra skillnad. Och den bästa medicinen mot ångest och rädsla och ilska är ju att faktiskt göra någonting åt det, att försöka förändra. Jag tycker det är jättefint sagt. Just det här att vilja. Det är något som jag tjatar om till mina kompisar och syskon hela tiden. För att du kan ju verkligen åstadkomma i princip vad du vill så länge du har en väldigt stark vilja. Jag tycker du är ett väldigt bra exempel på det. Jag tror att som ungdom så är det väldigt svårt att veta för väldigt många, vad tycker jag om, vad är det jag vill göra, vem är jag? Och det är normalt. Jag säger inte att man som en 14, 15, 16-åring ska ha koll på allting och veta allting. Det är inte så det funkar. Men bara man har ett hum och kan tänka några steg längre så kan man komma väldigt långt. Och jag tror det är lite där du har hamnat, att du har liksom en bild över hur det ser ut och att vi måste liksom. Ja. Och det har alltid varit så att förändringar som har skett i samhället har kommit ifrån ungdomar. Ja.
För att vi är inte invaggade i det här systemet. Det är som i Kejsarens nya kläder, att det är bara barnet som vågar ifrågasätta situationen och se igenom lögnen. Och vara ärlig. Och liksom ställa dem mot väggen. Unga säger inte att det har alltid varit så här. Därför måste det vara så. Men det gör äldre väldigt mycket. Så unga kan verkligen förändra. Ja, det kan vi. Man måste bara väcka ett intresse. Och just när det gäller politik. Jag kan ju vara en sån här som engagerar er politiskt. Men det är jättesvårt. För att de blir såhär, vad fan tråkigt. Nej, det är inte kul alls. Men det är ju så himla viktigt. Och jag ser det som att jag tror du känner också att det är din skyldighet att agera när man ser att så många äldre är så ansvarslösa. Och politiker är ansvarslösa. Då måste man ju säga ifrån. Ja. Och det finns ju så otroligt mycket man kan göra. Det finns oändliga möjligheter vad man kan göra för att förändra någonting. Och jag valde liksom att göra någonting utanför systemet. Så att säga. Jag har engagerat mig i flera, liksom, jag har försökt titta igenom alla liksom partier. Ja. Men det är liksom, det är svårt. Det finns liksom inget parti man kan stå bakom. Nej. Och sen tror jag så här att jag personligen också, det finns inget parti man 100% liksom till fullo som man vill förknippa sig med eller sådär. Men jag tror att oavsett vad så är det bra att bara vara medlem och engagera sig. För man lär sig så himla mycket. Man behöver ju inte vara radikal och stå för deras åsikter. Man kan ju bli medlem och bara lära sig. Det är ju jättenyttigt. Och jag har varit med på marscher, jag har organiserat saker. Men liksom jag kände att det här har jag försökt göra så länge och det här har inte haft någon större skillnad. Så därför tänkte jag måste prova någonting nytt. Ja. Men när en människa får så pass mycket uppmärksamhet som du har fått, då kan man ju direkt dra den slutsatsen att men den här personen har en stor publik nu, ska ha näsan upp i luften och sådär. Men jag måste ju, som personligen känner dig, säga att du är väldigt jordnära. Nej, men det är sant, och jag tror att människor dras till det också. För att vi alla är en familj, och jag tycker det var väldigt vackert. Du vann nyligen ett pris från Amnesty, där du sa grattis förresten. Stort grattis. Du nämnde att det är inte jag som har gjort det, det är vi tillsammans som har gjort det här. Och det är väldigt vackert att det är ett så fint gemenskap, för att man ska verkligen hålla ihop. Men du har ju påverkat din familj en hel del. Du är vegan. Du flyger inte. Och du har helt enkelt anpassat dig efter miljön och klimatet. Och du har ju även fått dina föräldrar att sluta flyga och äta lite veganskt. Eller är de veganer? De skulle säga att de är det, men jag skulle inte säga. Nej, inte till fullo. Nej. Men var det svårt för dem att ändra? Det tror jag. Särskilt i början. För de förstod liksom inte varför ska vi göra det här? Vi har alltid gjort så här. Ja. Men jag var på dem. Jag tjatade och visade dem massa siffror och rapporter. Och de sa, det där är jätteviktigt. Ja. Och sen så bara fortsatte de så förut. Och sen så till slut så förstod de verkligen, när jag hade tjatat tillräckligt, så förstod de vad det var jag pratade om. Och då så bestämde de sig för att göra det. Jag tror det är just den här rädslan för det här nytänkandet. Det är ju lite så här när människor får höra en åsikt eller något som strider mot deras värderingar, att det blir som en form av rädsla. Och just klimatkrisen, att man inte är villig att ge upp på sina bekvämligheter för att rädda vår planet. Och det är därför jag tror att det är en väldigt svår fråga. Men det är bra att du har fått med dig din familj i alla fall. Det är jättebra. Och också mina mor- och farföräldrar. Nej, är det sant?
Ja. Nej men hur ser deras vardag ut? Jag vet inte. Alltså, nej, men de säger till mig så och du är så envis och vi har särskilt farmor tjatar om det hela tiden. Och jag kör så till det. Ja. Och jag köper ekologiskt. Ja. Och så slutat flyga och så liksom. De köper sällan nya saker och äter vegetariskt och så. Ja. Åtminstone att man försöker. Ja, de försöker. Jag. Det är så fint att det går mellan. Ja, absolut. Tror du det är svårt att liksom få in det här i de äldres huvuden? Att det gör så här? Många, tror jag. Mm. Inte alla såklart. Nej. Men många. Mm. Många barn också. Ja. Många. Alla åldrar. Ja. Alla åldrar såklart. Mm. Men kanske speciellt som äldre som är mer vana i det här systemet. Mm. De har vant sig. Mm. Så här ska det vara. Ja. Och jag tror att många människor har fått en bild av vem du är på grund av det de ser på media. Men det är ju aldrig så att man kan visa till 100% exakt vem man är som människa. Och det behöver man inte göra heller. Men jag har ju haft turen att få lära känna dig lite bättre. Och jag har även läst er bok, inte hela, men där får man ju en ännu större inblick i varför ditt liv har blivit som det har blivit. Och du hade en väldigt tuff period när du var yngre. Mm. Hur tror du det har påverkat dig som människa? Har det stärkt dig? Eller ligger det fortfarande i bagaget? Eller hur ser du på det? Det är både och såklart. Mm. Att det för tillfället gjorde det mig svagare. Ja. Och några år efteråt så var jag fortfarande väldigt bunden till jag hade väldigt starka tvångssyndrom. Mm. Och jag ångest och liksom jag kunde ofta inte gå utanför dörren. Jag kommer ihåg jag skrev dagbok. Mm. Och den har varit borta nu ett halvår, men nu i förrgår så hittade mamma den. Nej, är det sant? Så då kunde jag läsa igenom vad jag skrev för några år sedan. Och det var liksom, om jag gick utanför dörren och gick till mataffären, det var liksom en bra dag. Då skrev jag om det, att det var en seger. Liksom. Och så, men jag förbättrades sakta men säkert därifrån. Och sen i somras så bestämde jag mig för att jag ska göra det här oavsett vad det krävs och jag kommer göra det. Mm. Och sen så, det var liksom som att det ändrades från en dag till en annan. Ja. Att jag anpassade mig. Jag tänkte okej, nu är situationen annorlunda. Mm. Nu behöver jag också vara annorlunda. Jag kan inte hålla på så här längre. Nej. Jag måste kunna till exempel äta bland folk. Jag måste kunna prata med människor. Och sen så bara gjorde jag det. Ja. Och det var väldigt förvånande både för mig men även för min omgivning. Mina föräldrar, de var liksom, när jag berättade att jag hade ätit ute liksom på strejken, jag hade ätit liksom en banan eller ett äpple eller vad det var, då blev helt stumma liksom. Ja, men det är ju sådana små saker som blir betydelsefulla. Och så började de gråta såklart. Ja. Alltså, ja. För dem är det liksom, det är väldigt overkligt för dem. Absolut. Har de berättat för mig att det känns som en saga att från att ha ett barn som är så begränsat, som inte kan göra saker, som har sådana fasta rutiner som inte går att bryta, till att bara helt plötsligt leva som jag gör. Absolut, och jag tror att majoriteten, alltså alla föräldrar vill väl sitt barns eller sina barns bästa. Men det är fortfarande väldigt viktigt att barnet får tänka själv. För att jag tror inte att de var så förtjusta i att du skulle strejka till en början. Eller vad sa du om det? Nej, men det var väl som jag hade förväntat mig, som förmodligen alla föräldrar skulle reagera. Så är du säker på att du vill göra det? Det här kommer liksom få konsekvenser. Vi kan inte stå bakom det här, och finns det inget annat sätt du kan göra på. Liksom det finns
så många olika möjligheter. Ja. Och varför ska du just skolstrejk? Ja. Är du säker på liksom? Och så vidare. Ja. Men jag hade redan bestämt mig när jag berättade för dem. Och de fick ju liksom bara acceptera det. Ja. Så jag fortsatte planera. Men det låter bra. Jag tycker bara att det är lite komiskt hur människor väljer att fokusera på att men vad är det för skillnad? Än självaste tanken av att du har tagit initiativet, av att du har skapat en så stor rörelse, det är redan, tycker jag, så fascinerande. Varför tror du människor hackar på sådana saker och alltid bara vill ha något att säga om istället för att bara acceptera läget och hylla det? För att de inte vill ta in det jag säger på något sätt. Folk måste alltid ha någonting att kritisera och de vill inte att den här rörelsen, de förstår inte varför den här rörelsen och de här idéerna ska få fäste. Den här faktan, de vill inte att det ska ändras för de gynnas av det här samhället. Det här fungerar bra för dem. Och därför försöker de kritisera. Om de inte kan kritisera det jag säger, om de inte kan kritisera forskningen, så kommer de att kritisera budbärare. Nu är det dags för 10 snabba frågor. Så ja, jag tycker vi kör igång. Jag tar fram min telefon här. Du får bara svara så snabbt som möjligt. Är det så här alternativ? Ja, det är 2 alternativ. Så första, blå eller röd? Blå. Teater eller dans? Teater. Cykel eller promenad? Promenad. Huvudrätt eller efterrätt? Huvudrätt. Hund eller katt? Båda. Jag har hundar så Ja, det funkar. Du får den där. Ja. Matematik eller engelska? Båda. Ingen mer än den andra. Jag tycker om båda. Du tycker om att du är duktig på båda också. Hon är grym i skolan, måste jag säga. Du med. Tack! Ska vi se, vart är jag? Sommar eller vinter? Vinter. Bok eller film? Bok. Otippat faktiskt. Det är inte många som skulle säga det. Jeans eller mjukisbyxor? Mjukisbyxor. 100%. Okej, sista. Aldrig mer prata engelska eller aldrig mer åka tåg? Aldrig mer åka tåg. Då ska jag ta buss istället. Ja, nu har vi lite fint sällskap här. 2 hundisar, vad heter de? Bobo och Bell. Bra minne du har. Du har också 2 hundar? Ja. Vad heter de? Moses och Roxy. Moses och Roxy, hur gamla är de? Moses är 6 år och Roxy är 3,5. 3,5. Och du umgås med dem hela tiden? Ja. Jag läste ju i boken att när du mådde lite sämre, att det var liksom ditt sällskap, du kände att det var som en... Ja, men det är jättehärligt med hundar. Mina är dock lite större än så här. Ja, de här är mini. Titta! Hej! Tungan är ju så söt! Men du, vi båda ska ju börja gymnasiet nu och plugga vidare. Och många säger ju till dig, om Margareta blir forskare eller inom naturvetenskap eller miljön och hela den biten. Vad har du för framtidsplaner nu? Nu så har jag bestämt mig för att jag ska till hösten försöka ta ett sabbatsår. Så du ska göra det? Det är planen. Så du har bestämt dig? Och då ska jag, för jag har jättemycket jag kan göra. Inbjudningar och resor ut också. Ja. Ja. Och sen så, men jag tänker att jag ska, sen vill jag gå gymnasiet för jag vill fortsätta studera. Och då, det finns ju, jag har sökt in till väldigt många olika linjer.
Ja, det är jätteblandat. Ja. Ja. Så här, allt från liksom spetsbildningar, natur, samhälle, samsam och liksom. Ja, du är ju lite som mig där, du har många intressen. Finns det något du lutar mer åt än det andra? Jag tänker väl att så här, och jag vill göra en skillnad. Ja. Och på det sättet är det kanske det mest effektiva att studera något Samhälle, precis. Ja. Jag tror det här också med utbildning, jag tror många har väldigt svårt för att bestämma sig, som vi sa tidigare, för det är svårt att veta vem man är och vad man vill som ungdom. Men jag utgick ju ifrån att tänka, vad är jag duktig på? Jag älskar att prata. Avskyr matte. Jag är inte så mycket för NO. Därför så blev det ekonomi och juridik. Så. Men det finns ju så många olika linjer. Ja. Och du kan ju alltid känna av och byta och sådär. Det finns ju alla möjligheter. Jaha. Okej. Vill du? Okej. Hej då. Du är trött på mig. Jag har haft väldigt många olika planer. Liksom först vill jag bli astronaut. Och sen skådespelare. Ja. Bonde. Jaha. Veterinär. Det är helt... Forskare. Ja. Politiker. Jag vet inte. Liksom allt möjligt. Ja, men det går ju vågor. Ja. Man får ju känna av vad man tycker om. Det blir lite svårt för en själv. Vad vill man? Det är svårt att veta. Men du, jag tycker att vi rundar av lite. Så här, 3 tips till de som vill bli mer klimatsmarta. Go! 3, okej. Då ska jag försöka göra det så brett som möjligt. Okej. Första. Försök förstå vad klimatkrisen innebär och vad som händer. Vad som behövs göras och sprida den informationen till andra vidare. 2. Försök minska ditt eget ekologiska fotavtryck och dina utsläpp av koldioxid. Ja, och det finns jättemycket man kan göra. Och 3. Sätt press på makthavare, politiker, företag, media. För de största utsläppen skapas inte av individer utan det är liksom stora företag, och stater och stora fabriker. Så gör din röst hörd. Sätt press på makthavarna för att visa att det här är det som betyder någonting. Och för om vi tillsammans höjer våra röster för det så kommer de att tro än. Ja. Anteckna. Så ni hörde det från Greta Thunberg. Tack så jättemycket för att du var här idag. Tack. Tack själv. Det blir nog ett riktigt bra avsnitt. Ja. Nu gör det gott. Ja, Men super. lycka till. Tack så mycket. Tack detsamma. Vi ska hålla. Vi gjorde faktiskt ett intervju. Tack för att vi ses snart. Hej då!